Wow. Du har inte vågat titta förut. Nej, det har jag faktiskt inte. Varför då? Så är du så kritisk? Ja, jag kan vara min bästa vän men också min värsta fiende. Men det är ju hur bra som helst. Asch, den gamla trosan. Men du, hur kändes det att stå där då? För att man kan ju inte tro att du på något sätt är osäker. Du ser ju så cool ut. Jag är rätt så bra på att koppla bort. Ja. Och gå in i mig själv. Liksom så. Jag menar på genrepet, där fick jag syn på publiken och på en gång så föll jag av scenen. Nej, var det så? Det är väldigt viktigt med fokus här. Men går du in och låter bli att titta på alla de här människorna som sitter där och tänker inte på 3 miljoner som tittar på, ja, på det? Ja, lite så. Koppla bort liksom. Nästan meditativt. Det krävs också för sången. För rätt energi ska komma ut liksom. Men du, vad har det betytt? För du har verkligen gjort en resa som börjar här på TV4 får man ju säga, med Idol. Och nu står du där inför alla dessa människor. Ja. Är det din dröm nu att komma ut internationellt? Eller är Sverige tillräckligt? För det låter ju som en låt som skulle kunna slå. Ja, jag hoppas det. Att den slår. Men det blir lite som det blir. Det viktigaste är att det jag gör är bra, känner jag. Jag tror alla att du kommer vinna. Det är rätt tufft tryck alltså. Och därför så äger jag inte en tv, därför så läser jag inte magasinet. Nej. Och du fick syn på en bild på dig i en av kvällstidningarna och du bara sa nej. Man får inte vara så där självkritisk, då står man inte ut. Ja. Jag tycker ett bra tips att inte titta, för då börjar man titta på fel grejer. Ja, jag tror det. Jag tror det. Men Loreen, du är ju ursvensk på ett sätt. Du är svensk på många sätt. Du har beskrivit, vet jag, i intervjuer att du gillar mycket av det här ursvenska. Ja, det är en del av mig. Jag är uppvuxen här och jag känner mig väldigt, väldigt svensk. Framförallt när jag är i Marocko. Vad är svensk då, när du ska titta på det svenska? Ja, vi har en integritet. Jag har en väldigt stark integritet. Och mycket det här att nej, men boka en tid och så träffas vi. Vi kan inte bara komma och knacka på när som helst. Det är så. Alltså jag gillar. Och så är vi väldigt lojala skulle jag säga. Får man en vän så får man en vän. Men du, det är egentligen väldigt olikt det andra som du bär med dig också. Som ett stort viktigt arv. Din familj. Och för du är berb. Och för alla som, det är nog kanske inte så många som vet. Berb. Det är ursprungsbefolkningen i Marocko. Alltså innan araberna kom in med islam så fanns det ju berber. Nästan som indianerna i Amerika, så naturfolk. Har de lidit lika mycket som indianer och andra naturfolk? Ja, alltså araberna tog ju in där liksom med islam. Så vet jag inte riktigt i vilken form, om det var liksom tvång eller om det var med kärlek. De kom in och sa att vi ska bli muslimer nu. Men ja, lite. För berber är också nomader. Hur mycket av det här har du själv fått prova på? Eller har du släktingar som fortfarande lever väldigt mycket så här? Ja, som lever väldigt enkelt. Liksom. De odlar sitt eget. I Marocko? I Marocko, alltså uppe i bergen. Men flyttar de runt också som nomader gör och ofta har i blodet nästan? Ja, lite. Alltså, vissa byar ligger ju längre ut liksom, i öknen och då måste man ner till city. Liksom. Det kan vara ett så långa tripper. Har du bott i öknen? Nej, men jag har varit i öknen. Känner du att det händer något med dig där? Att du bär på det här inom dig? Ja, lite. Du vet, öknen är helt fantastisk. Om man vill uppleva the sound of earth, så ska man ut i öknen. Så hur låter det då i öknen? Det låter väldigt tyst. Ja, tyst är det inte. Det är det inte? Nej. Fantastiskt, det går inte att beskriva. Nej. Du har stor familj. Hur många syskon är ni? Idag så är vi 8 stycken. 8 syskon? Ja, vi har en halvbror och så en från min styrpappas förra förhållande. Men det är syskon som syskon. Och då är det kanske inte så att man i den här kulturen som du kommer från bokar tid och bestämmer träff, utan där är det helt andra saker. Temperament, rörelse. Är du annorlunda än de andra eller är alla lika svenska, dina syskon, som du är? Ja, jag är väl nog lite av det svarta fåret i min familj. Svarta fåret, är det verkligen? Det vita fåret. Nej, men jag gillar bara för mig själv. Jag tycker det framförallt när det är mycket rörelse runt omkring. Vad har du gjort då i en familj med nästan med 8 syskon? Har du funnits möjlighet att få vara för sig själv där? Oh ja.
eget rum, stäng, kommer ni in så åker ni på stank. Aha, lite så. Det har varit din grej från början, integritet. Ja. Aha. Kan du använda dig av det nu när du ska göra det här, ladda för en sån här tävling? Går du undan då bak i kulisserna där och laddar och så? En del är ju väldigt sociala och sådär. Nej, det går inte. Du är för dig själv. Jag måste vara för mig själv. Mm. Alltså före och efter. Mm. Efter Växjö där så var jag nere på festen och tackade i, jag tror jag var där i 20 minuter. Sen så var det bara för mig att gå upp och vad gör du när du kommer in då? Vad är för dig själv? Går du igenom allting? Där? Ja, landar, kopp te, pratar lite med mamma, bara tar det lugnt. Mm. Jag måste det, annars blir jag tokig. Det är jätteviktigt det här. Ja, det är jätteviktigt. Mm. För jag ger så mycket när jag står på scenen. Liksom, det är väldigt mycket energi jag pyntar ut och det är så mycket som händer. För det är ju, om man är en sån som har sånt behov av att vara för sig själv och integritet, så är du ju nu inne i en cirkus där alla drar och sliter i dig och vill ha av dig. Mm. Har du lärt dig förhålla dig till det här så att du får behålla det här som är så viktigt? Ja. Jag tar mina pauser då och då. Ja. Mm. Och så älskar jag det. Jag älskar att träffa människor. Det gör jag. Och kunna liksom bidra med någonting. Mm. Du har ju berättat att du har andlighet på olika sätt. Att det är viktigt för dig. Mm. Och du mediterar och liksom hittar det här i dig själv hela tiden. Meditationen har alltid funnits där. Alltså, vi har väl våra, alltså alla har väl sina sätt att meditera. Vissa mediterar om dammsugar. Mm. Liksom att bara komma bort och liksom kanske rannsaka sin kropp. Okej, hur mår den egentligen? Liksom, man måste landa för att kunna göra det. Liksom. Mm. Det går inte att mörsa på i 190. Liksom. Så att, men jag, det jag menar med integritet, att jag gick undan. Det var mitt sätt att meditera den som barn. Liksom. Mm. Men sen så kanske jag nu idag har hittat en annan form. Jag verkligen sätter mig ner och vet att okej, men nu ska jag meditera i 40 minuter. Mm. Och det går ju så snabbt. 40 minuter känns okej. Vad är, och efteråt, hur mår du då? Power. Jag har en sån kraft. Det är så du laddar batterierna. Mm. Du får kraft. Det låter liksom, det är inte att man somnar. Så att du får. Framförallt om du kör en viss speciell andning så får du jättemycket power. Du växte upp i, inte i Stockholm utan i... Alltså jag, första 6 åren i Stockholm faktiskt. Ja, okay. Sen så är Västerås. Västerås som är lite mindre stad kan man ju säga. Lite mindre. Ja. Har det präglat dig också? Ja, för att jag var uppvuxen lite utanför. Mycket natur, ganska så gles mellan grannarna. Liksom, lantbrutta. Mm. Åkte ni på semestrar och hälsade på släkt? Och åkte till öknen? Och... Ja, vi bilade ner varje sommar. Till Marocko? Till Marocko. Mm. Mm. Och då är öknen jätteviktigt att besöka varje gång, eller? Nej, alltså jag åkte ut till öknen. Vi är släkt överallt. Mm. Min släkt är stor. Mm. Halva Marocko är berber, ja. Det kunde de hålla med om kanske. Nej, men så att, alltså, vi var ju lite närmare så här, storstaden. Var vi, liksom, vi var hos de släktingarna. Sen så åkte jag ut till min morbror. Och, liksom, som bor där. Mycket mer i Sverige. Och bor lite längre upp. Ja. Mm. Och lite... När det gäller andlighet, är du muslim eller vad har du för... Jag är uppvuxen muslimskt liberalt här med. Mm. Vad betyder det att vara muslimskt liberal? Det är att alltså, mer eller mindre att du får välja själv vad du vill göra. Liksom. Alltså, så, vissa kan ju vara väldigt hårda, vissa föräldrar kan vara väldigt hårda med att de vill att deras barn ska vara muslimer. Medan min mamma var väldigt så, du är det du vill vara. Liksom. Mm. Sök själv, du hittar din väg lite så. Så att, jag tror att det är viktigt. Men hur mycket praktiserade du Koranen och... Alltså jag kunde väl skumma igenom det lite, vissa delar, men jag förstod inte allting. Jag tror att, men jag hörde väldigt mycket, jag lyssnade väldigt mycket. Mm. Och sen så på senare dag kunde jag koppla ihop det med våran misshandling, våran verklighet liksom, och vad det var. Liksom. Vad har du hittat i Koranen som du tycker om? Ja, men det finns ju väldigt, jag kan inte säga att jag är helt och hållet här. Slimt därför jag säger andlig, för jag tycker att alla religioner säger samma saker. Det är samma bok. Liksom. Det är levnadsregler. Det är levnadsregler för att må bra. Mm. Även buddhismen är ju liksom stor. Det är så, allting är så likt där. Så att det är inte bara islam. För det har ju blivit så att för många som är kristna så blir muslimer någonting som är främmande, som man håller sig undan, som till och med anses vara ibland... farligt och så vidare. Vad säger du? Vad skulle du säga när människor kommer fram till dig och frågar och du säger att du är muslim? Mm. Vad möts du av då? Jag säger inte ofta att jag är muslim. Och jag kan förstå, för att just det med integritet, jag är muslim. Nej, men jag kan förstå att folk är lite skraj, för det är så himla mycket som händer ute i världen. Mm.
Och man kopplar ihop, vad ska jag säga, det kanske låter hårt, men människor som är sjuka som gör lite, ja, lite sådär, som har lite maktbegär och använder islam och vissa använder kristendomen till sin fördel liksom. Mm. Och så det är egentligen inte fel på religionen, det är fel på människan. Och det är väldigt mycket okunskap i vad som står i Koranen till exempel, tror jag, bland kristna och tvärtom. Mm. Koranen är skriven så himla svårt, allting är en tolkningsfråga. Så det har ju mycket med vad du grundar dig själv. Är du en fin människa så tolkar du fint. Är du en människa som någonstans måste, eller har lite att jobba på, så ska du inte ens läsa den här böckerna. Då är det ingen bok för dig. Vi kan väl säga till våra tittare där att passa på, Marcus står här beredd att ta emot frågor, och har ni frågor till Loreen så passa på att ställa dem till henne. Har du fått några frågor? Kommentarer? Ja, kommentarer, det är bara lovebombing på våra gäster. Ja. Förstår du, Bruna Bagge som får all cred i världen för hur snyggt det är i studion, och Loreen får bara, eller bara kärlek helt enkelt. Alla människor skriver om hur snygg och hur bra och hur cool du är, och att de hoppas att du vinner finalen. Det är mycket... Det väller in sådana grejer kanske. Vad roligt. Ja, det är kul. Ja, jag tror att det är många som är nyfikna på det också. För just därför att du har mycket integritet så vet man inte så mycket om det. Ibland får man känsla att du bara liksom svarar så här på frågor som inte är som du gör nu, utan lite mer jargong sådär. Mm. Är det ett sätt också att hålla det här rummet omkring dig? Alltså jag har ju två sidor. Alltså jag har ju en som är lite djupare, det som vi pratar om. Sen så kan jag vara rätt så light. Mm. Det har helt och hållet med, det beror helt och hållet på vem jag träffar. Liksom. Så att är det någon light person jag träffar och det känns rätt med den energin, så plockar jag fram den. Men du, musiken, hur kom den in i ditt liv då? Du har ju följt dig från Idol och... Och sen fram till det här nu där du möter Sveriges största publik nästan i tv-sammanhang. Mm. Hur hittade du musiken? Det är en bra fråga. Jag vet att det jag minns är att jag var väldigt liten och jag fascinerades av ljud. Alltså, ljud? Ja. Jag kunde liksom skolka för lektionen och springa in i kyrkan faktiskt och liksom bara... sjunga eller bara leka med, för det studsade så fint. Så att alltså, en ekot som var i rummet. Och sen så från början så var det inte så att jag ville bli artist, utan det är just fascinationen kring ljud, att jag leka med. Liksom. Det var nästan som en fristad för mig. Mm. För jag mådde så otroligt bra när jag fick sjunga. Och liksom, gick du in och sjöng där och skolka från skolan och ställa dig och sjöng? Ja, det är ingenting jag rekommenderar att man gör. Det var det du gjorde. För då hörde jag din röst studsade där inne. Ja, jag kunde ligga där och bara... Pa, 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 pa. Mm. Är det någonting ni har i familjen, musiken? Ja, alltså vi alla älskar musik. Och det är också en sån här kulturgrej, liksom, att alla har rätt till det. Mm. Liksom. Och, det är inte så att någon sjunger falskt och någon sjunger... Det, alltså, i mina tribes där jag kommer från, där plockar en upp två trummor och alla sjunger och lägger stämmer på den. Det fanns liksom ingen prestige kring det. Liksom. Får du ingen känsla att du skulle lägga in mer av det här som du bär på? Jo, och det kommer. Blanda. Det är väl, skulle väl vara en utmaning? Ja. Jag vänder mig om här till bröderna Bagge som sitter här. Vad har ni för råd? Jag vet att Anders är jätteförtjust i Loreen. Jag tycker hon är helt fantastisk. Ja. Bra sångerska. Rätt slags artist i dagens läge. Och, vad betyder det, rätt slags artist? Nej, jag tycker hon har rätt inställning. Mm. Intelligent. Vacker liten kvinna där som kan sjunga, som sjunger bra och är ödmjuk inför... Hur behåller man det här då, i den där jätteindustrin? Precis som hon håller på just nu. Som försöker bara att inte spela någon annan. Och inte lyssna på fel rådgivare kanske? Det tycker jag inte. Hon är ju så... Jag gillar det, jag håller det. Mm. Vad säger du, Stefan, som har hållit på så mycket med musik? Jag tycker det är fantastiskt. Det är klart min favorit i år. Ja. Och ni är ju segertippad. Så att ja, du blir generad, men nu får du bara suga åt dig. Det är så bra med sådana lugg. Ja, lugg. Ja, precis. Det är den du som gör att man inte kan se riktigt in i vad du känner. Ja. Om jag hade år sedan som skulle skydda mig lite. Du får sno lite av brorsan. Ja, brorsan. Det är konstigt att du fick allt. Ja, det är ju fjärkligt. Alltså. Ja, men jag fick skägg. Och jag kommer till er strax, men det är labbombing där borta. Ja, det är faktiskt. Ja. Det är roligt.
Vad härligt. Ingen som ställer någon konkret fråga, alla bara håller tummarna, låter så. Nej, det är allt ifrån att de tycker att hon är så snygg till att hon är så bra, och sen är det en kombination av att hon är så snygg och så bra. Okej. Okay. Ja, du får bara gå ut på moln och flyga härifrån, men vi kommer sitta som klistrade här i helgen och titta på dig på lördagen. Ja, lycka till verkligen. Tack. Kanske ha Flinken emot dig där. Han är fin. Han är en av mina favoriter också, kan jag säga. Alldeles strax är vi tillbaka, då ska ni få...